Tjena, Alex här. Kenta här. Idag ska vi inte testa färdigrätter, utan idag ska vi laga mat till varandra. Eller hur, brorsan? Yes, baby. Är du nervös? Ja, lite. Lite. Vi får i alla fall 150 kronor var att handla för. Du får 50 kronor extra med. Så jag får 100 och du får 200. Nice, baby. Så du är lite mer osäker i köket. Ja, så vi får se vart det här landar. Baby. Ja, vi kör. Häng med, vi drar till Lidl. Yes, baby. Gott. Är du sugen på något speciellt eller? Ja, vi kollar då. Jag tänkte göra en TikTok-pasta med fetaost, tomater, lite olja, salt, peppar, basilika. Det går snabbt att göra och det är billigt och gott liksom. Cocktailtomater, 19,90. Jag har 100 spänn så det är fan en fjärdedel, en femtedel. Okej, Kenta, hur mycket har du att handla för? 100 kronor då. Nej. Du fick 200 spänn har du att handla middag för. Ja, 200 kronor. Ja. Och handla för? Ja. Okej. Okay. Jag tänkte på snitzel. Ja. Med potatis och citron som man kan... Det är gott. Ja. Det är extra pris. 18,90. 15 spänn. Hur mycket är vi uppe i? 54. 54, men fan, vi är hemma. Vi är hemma ändå. Vad vill vi ha för pasta? Jag tänker kanske en penne. Penne blir bra. 15,90. Här har vi just det. 3 för 15. Det kan man ju... Du behöver 3. Ja, man kan spetsa på lite extra. Och just det, fetaost också. Jag ska göra fetaostpasta. Oj. Vi ser hur mycket är ett kilo. Du behöver inte köpa ett helt kilo om du inte vill. Det går väl åt. Jag är potatisälskare så att, ja, vi tar det. 24,90. Det går ju inte. Då går det ju 10 kronor över budget. Är det sant? Fuck. Okej, 30 kronor. Sen har jag snitsen. Har vi den? Den har vi där borta någonstans, tror jag. Jag tänkte på den här, vad heter det? Majonnäs. Alltså, du har ju en stor budget, så du har ju råd att lyxa till det. Ja, jag tar en sån också. 13,90. Ja, det var bra pris. Vi får göra en liten budgetvariant. Vi får ta bort den här cocktailtomaten. Jag tar någon billigare ost här, salladsost, för 18,90. Så vi går tillbaka och kollar vad de har i tomatväg. 13,90, kolla. Vad sa du, 97,50? 97,50. Ja, men då är jag hemma. Ja, oh, här har vi snitzel, just det. Här är en fläsksnitzel, 35 spänn. Det är bra pris. 79 spänn? Mm. Nice. Vad är billig drift. Vad har du köpt? Syns inte det eller? Men vadå, vad är det? Vad kostar det? Mitt kostar 97 spänn. Ja, 78 spänn, brorsan. What the fuck, hur kom du så billigt undan? Tack för 50-lappen, brorsan. Vad? Is för 50-lappen? Nej, vad? Brorsan, vet du vad du kan köpa? Bjud oss på kongen. Kongen? Ja, en var. Du har ju råd i alla fall. Jag har inga pengar kvar. Vänta, baby. Deg finns, eller? Ta två var, brorsan. Brorsan bjuder idag. Okej, okay, då är det dags att börja laga lite mat då. Yes, brother. Ska du beskriva vad du ska bjuda mig på idag då? Ja, en snitzel. Här köpte jag in. Nice. Potatis, koka. Majonnäs, citron. Brorsan. Varför gav jag dig ens 50 spänn? Ja, jag vet inte. Det är... What the fuck, jag ligger liksom back här. Jag kunde inte köpa in allt. Du köper mest, du ger mig degen, brorsan. What the fuck. Jag ska göra en TikTok-pasta, så till det blev det en penna och en lite... Jag hade inte tillräckligt med pengar, så det blev ingen riktig feta. Så det blev en salladsost. Vi får se hur det går med den. Lite körsbärstomater, basilika, vitlök och torkad oregano. Och till det har vi såklart olivolja, salt och peppar. Det man oftast har hemma. Exakt. Kongen, baby. De som tål, va? Nu kör vi. Må bästa man vinna. Vilken vill du ha, brorsan, här? Jag vill gärna ha den. Så, ja, då kör vi den. Vi börjar sätta på plattan här då. Ja, du ska börja med potatisen. Brorsan, jag står i parking. Varför? Parking? Det är pel. Nej, men det är för power, tror jag. Något så här, att det är extra snabbt. Ja, det märker vi, brorsan. När det kokar upp så tar man 30 minuter. Tar det. Det är för mycket vatten i den här. Lite runt så här, lite fint. Vi gör så här. Man ska inte vara rädd för att krydda.
Om du ska bjuda någon på middag hemma då, vad brukar du laga då? Va? Jag får inte hem någon till dig, brorsa. Det är torrt eller? Jag är hemma själv, brorsa. What the fuck? Men vad då om du ska lyxa till det på en, vi säger, på en helg eller något? Du känner liksom, nu jävlar vill jag äta något gott. Gå upp och köpa en pizza, brorsa. Från Lidl eller? Hur hamnade vi ens på Lidl? Ja, det var ju för min skull, om man säger. Det var jag som tycker om Lidl och handla billigt och bra. Jag var tvungen att följa med brorsan. Han tjatar som fan. Varje dag liksom. Varje dag. Vi glider, vi glider förbi Lidl. Jag måste ha de där grejerna. Han var livrädd. Varje gång det var en bra klippvara så trodde han att det skulle ta slut. Du vill alltid handla så fort jag du... Ja, vi var först på plan, brorsan. Hämta grejerna då. Och sen blir du ju lite nervös när vi går ut på TikToken och säger ja, det här är bra pris den här veckan. Mm. Då blir det så här, jag kommer handla upp allt. Ja, precis. Säg ingen mer. Då kommer handla upp alla klippvaror. You say nothing. You say nothing, ja. Billigt är gott. Ja, exakt. Som du brukar säga. Okej, men jag ska lägga in min i... Och sen det finns ju allting. Det finns ju husgeråd, det finns kläder, det finns allt att köpa på Lidl. Ja, yes, bra då. Men käkar du en hel schnitzel själv? Ja, jag tar ju halva. Ah, okay. Men nu lägger vi på lite, brorsan. När det är Lidl som betalar. Bjuda brorsan lite, då måste man... Vad är det vi brukar säga? Oh, ska du ha så här mycket olja? Ska du fritera den? Nej, men du måste ha lite. Du har ju bränt, brorsan. Okej. Det är klart, baby. Det är klart, baby. Lite smak, brorsan. Ska ta två eller? Testa. Du tror inte att det kommer bli lite surt nu eller? Nej, surt blir det inte. Nej, okay. Det går ju in så. Ja. Så snygg blir den ju inte, men... Ja, men det... Det smakar i alla fall. Ja, det är smaken som räknas, va? Vi provar smaken. Det smakar mycket olivolja om det. Och det var lite soggigt. Nej, eller är det bra stekt? Bra stekt var det ju. Ja. Kanske lite för mycket citron kanske. Eller? Jo, du hade en hel citron över en schnitzel. Eller? Men det brukar gå in så mycket också. Jo, man kände det. Det hade ju liksom sugit upp all citron. Ja, inte allt riktigt tror jag. Middag för 4 pers. 78 spänn, brorsan. Helt klart prisvärt, ha? Ja, nu kör vi brorsan så här. Nu kör vi. Okej. Okay. Här snackar vi restaurangmat, brorsan. Fuck, man. Gott, eller? Det smakar för mycket peppar om den här. Fuck! Smakar den här för mycket peppar? Var den stark, eller vadå? Den där var ingen... Va, är det här restauranggrej? What the fuck? Ut med den här idioten. Det här är fan toppkvalitet. Nej. Oh, shit. Nej, brorsan. Du har ju lagt in något annat här. Vadå lagt in något annat? Det smakar ju, jag vet inte vad, brorsan. Var det gott eller inte? Det går ju ner, brorsan. Men... Ja, här har ni en simpel rätt för, ja, jag vet inte, 3-4 personer för 97 men kronor. Det ska vara lite mer salt i, tror jag. Ja, är det det som saknas? Ja. Ja, brorsan. Smaken är som baken, eller? Ja, precis, ja. Baby. Ja, men nu har ni sett. Man kan få en middag för en hel familj under hundringen, eller ja, hur, brorsan? Ja, precis, baby. Ja. Så... Vi ses på Lidl, baby. Lidl, baby. Ha det bra nu. Tja.